hjälper dig så vloggen. Jag kom precis hem faktiskt. Jag har varit i leran faktiskt. Det känns som att jag och Tindra har festat. Eller vi har gjort det. Så kan jag säga egentligen. Jag har inte varit hemma. Allt är egentligen idag. Bara för att jag var på Ica idag när jag och jobbade för första gången. Så som du ser så är jag ute. Jag säger såhär, alltså jag går in till mig faktiskt. Och jag bara tar lugnt, jag tänker att jag inte har varit hemma alls egentligen. För jag gick upp 6:30 i morse. Det blev lite strul i morse med tåget, men annars inte bra faktiskt. Efter att fika så stack jag direkt tillbaka hit till Stenkullen. Och gick hela vägen till Hälleberget. Med upp Tindra och sen efter det, det kommer en robot av sig här. Hej hej! Men... Är du vaken idag? Och jag så en sak på nu. Jag ska kalla den här någonting. Jag kallar den här robot gräsklipparen för tänker jag nu. Lovisa. Tjena Lovisa. Det var så det var samma tist för att efter jag gick hela vägen till Hälleberget så gick jag direkt. Nu mötte jag på Tindra där och sen efter det så gick jag och Tindra hela vägen tillbaka till tåget. Tog tåget till Lerum faktiskt. Och faktiskt, det var samma faktiskt. Så gick jag promenad, eller till Asper och tillbaka. Som vi brukar göra. Det är därför jag menar... Ah, gud. Ja, vänta. Hallå, vänta. De här skorna fanns på mig faktiskt. Det sitter på marken faktiskt som mina skor bara. Men de här skorna hade jag faktiskt på mig. Som typ var. Så jag får inte ont med fötter faktiskt. Jätteskönt. Men efter det så gick vi till pizzerian Ferrari och köpte varsin pizza. Betalade var tjej faktiskt. Den här fick jag med så bra festen. Det är från Tour Eiffel, det är från Paris. Alltså, det var så faktiskt. Men alltså... Så efter det så gick vi till torget och chillade och kollade på TikTok på Tindras telefon. Och så gick jag in på toaletten, på storkatten. Det var det som Tobias bor, för det var min korta person. Så jag bara i natt faktiskt. Ja, jag såg ju bara i natt. Det är samma att jag också det idag. Det vet jag, för jag såg det i morse när jag gick till stationen här i morse. Det ligger där borta faktiskt. Men... Det är därför jag såg det, men... Så han bor i den där nämligen ovanför solskatten. Så det... Och sen efter det så, det vet ni om redan. Halvete till en av mina vloggar. Och sen efter det så gick vi direkt. Och tog bussen 537. Hela vägen tillbaka hem faktiskt. Så jag gick av här i Stenkullen. Det är samma besök som imorgon. För imorgon ska jag ju till Friskis igen. För att Tindra har precis börjat jobba på Friskis nämligen. Hon är samma faktiskt, för att hon sa det med om det. Att hon tar min likadan plats på tisdagar faktiskt. Och jag är ju på torsdagar så det är... Imorgon är det torsdag så imorgon ska jag dit. Och träffa Rulleballe, alltså Rasmus med det då. Eller Rasmus, eller som Tindra brukar kalla honom för. Faktiskt. Och... Och jag, det där vi kan säga. Faktiskt. Så det är... Så är det. Men, så det är därför. Men... Annars har dagen varit bra faktiskt ändå faktiskt. Så att nu är Tindra på väg hem till sig i Florida. Och jag ska gå in till mig och ta mest lugnt. Jag ska inte göra någonting över. Huvudtaget. Det blir jätteskönt, den här klänningen på mig har ganska länge. Men den här vloggen är inte om den här klänningen, utan den här vloggen är om Lerum att göra ändå. För att
Jag var där precis. Jag och Tindra faktiskt. Det tänker man nu. Victoria och Tindra har precis varit i Lerum. Mitt under den här vloggen. Det var samma faktiskt, för det har varit precis. Om så att nästa vlogg är det inte om Lerum dock inte. Nej, eller jo, precis det är det. Alltså inte om det är om gymnasiet jag gör faktiskt. Lite grann. Missade det. Och glömde planera. Vi ses. Jag ska göra.